Stäng ner streamen då, eller pausa den. Ja, jag streamar. Ska se en Jocke stream uppe. Vi har förlorat 4, vunnit 2, va? Eller förlorat 2, vunnit 2, eller hur är det? Jag kommer inte ihåg. Det borde vara något sånt. Mm. Mm. Don't you trust me? I know what they desire. Welcome to the Twisted Tree Line. Shall we? You. How tempting. Can't think about the story. 30 seconds until minions spawn. Don't hold back. You're coming. Like that. Det är ingen idé att ställa sig där. Ska jag gå upp? You trust me? Let's have some real fun. Ja, han är. Don't hold back. Mm.
Don't you trust me? It's too late for mercy. Går det? Det är ingen som fattas, eller? Jag står ju... Hallå? Vi försöker kasta dem mot henne. Ja. Vi kan ju kolla på streamen. Du har kanske inte fått länken här. Jag sänder ju matchen nu. Jag kan inte länka nu, jag är inne i spelet. Halva deras torn är. I know what they desire. Jag är bakom mig nu. Jag hoppar tillbaka. Tell me a secret. Maokai är borta där uppe nu så han kommer ner. Ska vi gå upp i mitten? Ska vi gå upp i mitten? Ja. Nu kommer de. How tempting. Döda den här jävla buffen. Backa nu. Don't you trust me? Jag går ner. Okej, okay, jag går upp. Jag måste hem. Ja. Jag måste hem. Kai är borta, Tarik är borta. Jag vet inte var Maokai är, men... Ja, gör det. Fortfarande två som är borta, eller en som är borta. They've exhausted their use. Thank you.
vet inte. Playtime's over. Ja, de var båda. Han gankade mig, men det var lugnt. Jag hade flash. Mitten. Typ mittenbuffen där. Oh, wow. Ja, ah, schysst. How tempting. Nu är jag ju här. Shall we? Pusha på mig, så kommer jag. Ja. Don't you trust me? You have slain an enemy. Ja. Tell me a secret. Ta mitt buffen, så tar vi draken sen. Jag tänkte om någon skulle gå ner och ta tornet istället. Om vi tar en... Ja. Nej, jag vill inte ha... Don't you trust me? Too late for mercy. Kom igen nu. Ja, det var det. Men det var det värt. Ah. Ja. Jag är körd. Jag är körd. Backa. Akta, de kan dyka nu. De är allihop där nu. Ja, jag ser mitten där. Jag kommer ner. Kommer att hända uppe också.
Don't hold back. Oh. How tempting. Fick vi en eller två? En, ingen. Ja. Pushar vi tornet. Playtime's over. Your team has destroyed a turret. De tar tornet uppe också. I know what they desire. Kan pusha lite där så kanske. Ja. Jag backar. Nej, jag kan inte. De har hoppat tornet här. Det är gött. På ett gott till. Gött, snyggt. Jag hoppar tillbaka. Fortsätt pusha lanen här, Bobby. Sätter ni igång så kommer jag. Gå ner och ta mittenbuffen här då. How tempting. Ja, här var de. Backa. Tell me a secret. Ja. Ja. Gå på Maokai. En, du kan stanna här, så går vi ner. De jagar oss. De jagar oss. Shall we? No one will stand in my way. Yeah.
Nej. Det gick på alla. Backa, backa. Nej, vi fick ju alla till hälften. Nej, de bara bytte sig av. Det var lite jobbigt. Don't hold back. Akta. I know what they desire. Don't you trust me? Shall we? Ah, jag blir slåad hela tiden. How tempting. Nej, inte jag heller. Fan. Här är backa. Don't you trust me? Rampage. Don't hold back. Indulge me. They've exhausted their use. Sorry. Ja. Mm, på den, ja. How tempting.
Don't hold back. I know what they desire. Don't you trust me? Tell me a secret. I know what they desire. You have been slain. Jävlar, vi ligger efter i levelen. Alltså. Ja, jag gör det. Jag är två levelar. Jag får ingen guld och ingen levelar. Jag kan inte döda något. Alltså. Långsam. Your turret has been destroyed. Don't you trust me? You have slain an enemy. Double kill. Om det händer någonting så kommer jag flasha genom väggen. Nu kommer han. Okej. Ja.
Joakim står i busken där du går upp nu. Okej, han flyttar på sig. Ska ni ta den själva så vaktar jag. I know what they desire. How tempting. Nej. Don't hold back. Här igen, i mitten. Det är två här botten. Jag tar mig nu. You have been slain. Jag går på det. Gå på det. Backa nu kanske. Kom inte in när kapten eller? Jag menar. Vad gör du? Aha. Jag såg inte. Shall we? Jag går upp. I know what they desire. Don't you trust me? Let's have some real fun. Unstoppable. Enemy killing spree. Ah, det är inte sant. Jag vet inte, nej. Han är inte död. I know what they desire. Shall we?
Don't you trust me? Det är det vi inte gör. Det är det de gör. Det är synd. Don't hold back. Ja. No one will stand in my way. You have slain an enemy. Dominating. Nu pushar vi. How tempting. Ja, jag såg det. Jag skiter i han. Ja, visst. Jag skiter i han. Don't hold back. Får heala bara. Bara minion. Nu går vi ut och tar draken istället. Snabbt nu, Jens. Shall we? An enemy has been slain. Fan, är det som skjuter iväg alltså? Är du... Okej. Ja. Båda ni har ju såna knuff-spells. Ja, precis. Komma bakifrån. Ska vi gå upp i den? Don't hold back. Don't you trust me? Beast.
team has destroyed a turret. That was tight. Victory! Ja, det var jobbigt. Fan vad ni tålde mycket.